förstår hon igen. Nu. Den ligger här. Den ligger här. Bra Gry! Bra gumman! Ja, Pippin! Ja, vad bra! Jag har precis satt Orre där uppe. Nu spika Gry här. Vi ska se. Det kan ligga fler här nere. Sakta i. Ja! Det är så tätt. Kom här, vi går här. Vänta, vi chansar här. Ifall de kommer ut här. Kom här. Ja! Bra Gry! Håll lång! Bra! Bra tjejer! Bra! Ja! Bra Gry! Se ni, orange. Västen där. In i det här. Täta, hur fan ska vi komma in här? Skyttet går bra nu! Bra gumman! Bra! Bra! En fin rip, Kalle! Här stod du fint! Länge stod du!